bullen, det här måste vi titta på. Ja, gärna för mig, men hörru, vad är det människan har på huvudet där? Är det en dammvippa? Det där som är det allra senaste. Fjädrar i vår hygieniska tid? Ja, när modet faller då viker alla hänsyn. Det där fjädrarna är klistrade på en kulle av tyll, men kullen går bara runt huvudet och överst på toppen är håret obetäckt. Det är en aftonhatt, alltså rena lyxen, men en nödvändig lyx i vinter. Nödvändig? Alltså det finns nödvändig lyx också? Jojomensan, Parismodisterna har överraskat oss betydligt mer än skräddarna i år. Det mest oväntade färger och former, till och med sporthattarna gör de i fantasistik. Med en check fjäder eller en kordong på kullen. Och kullen, den strävar uppåt medan brättet rullas, vikes eller följer kullens form mjukt och oregelmässigt. Snällt och fogligt som en kar skulle man kunna säga. Fram på bordsidan ska vi gå klädda i pannkakshattar och ju plattare desto bättre. Och dekorerade med jordgubbssylt, va? Det låter gott tycker jag. När man har tillklädning ska man ha en tock. Det här är tocker. Jaha. Det finns i alla möjliga variationer som den där till exempel. Med små fjädrar. Häger och paradisfjädrar hör till kvällselegansen. Daghattarna nöjer sig med påfågels- och toppfjädrar. Ja, men vad ska hon föreställa den där svarta nu då? Ska hon föreställa cirkusryttarinna eller? Nej, det ska hon verkligen inte. Det där är en mycket flott midnattstajör. Midnattstajör? Jag nattpajtar dem med andra ord. Nej, men snälla bollen, det är frågan om en mycket fin klänning. Där finns inget släp. Annars är den faktiskt sydd som en promenaddräkt. Med sotage. På fickor och krage. Jag kommer tillbaka till de där tokiga hattarna utan kulle, ja. Ett välkammat huvud måste väl vara vackrare utan en halv hatt. Ja, men det är inte alltid som man hinner på sitt hår omskött innan man ska bort och då är en kvällshatt bra att ha. Förresten finns det annat att ta till. Vad säger du om den där chockeymössan att till exempel? Ja, vad ska man säga? Man kan också ta en strutsfjäderruska på en silverbandå. Det är inte heller så dumt. Alltså, det är inte det. Vill du vara riktigt sparsam så kan du ordna till en sån där blombukett, rätt och slätt. En blombukett och en blompotta att sätta på skulten, va? Den där hatten, den är gjord helt och hållet av blommor. Och så har den en slöja som faller ner över axlarna. Och så fäster man den med ett sammetsband under hakan. Ja, men vad är det för negerprydnad människan har fått om armen då? Det där, det är ju ett modernt armband. Och det är så massivt som man bara orkar bära ett i sänder. Nej, nu går vi. Innan hon får nosring och pinnar i öronen, för det är på god väg, tycker jag.